3. februárový týždeň máme pre vás v Bašte pripravený severský koprodukčný film Baby Call. Ide o klasický severský thriller s prvkami mystiky a hororu. Kto sa chce báť, nech príde do Bašty. Som retten har bestemt så får han ikke vite hvor dere bor. Han har heller ingen mulighet til å finne ut. Anna til Anders, kom. Kult, har du sett walkie-talkie? Nei, jeg ingen walkie-talkie, jeg en babycall. Mamma, mamma! Du vet at mamma elsker deg og ikke kan leve uten deg. Jeg vet det, mamma. Som jag inte förstår. Det var något ljud som inte var från min son. Du har säkert hört liten från någon babycall. Kan man höra andras ljud? Jag tror att jag fantiserar. Jag tror du är ett fint och ett väldigt följsamt människa som har ditt lite sömn i det sista. Jag ska sätta upp en bild på honom! Alla fanen. Jag vet inte vad han har gjort, va? Vad är det ni pratar om? Ex-man din har fått sig en ny advokat som har sendt in en klaga på saksbehandlingen. Han menar att det är bara den ene parten som har blivit hört. Ni vet ju vad han har gjort. Han försökte kasta ut honom genom fönstret. Hur gammal är egentligen Anders? 8 såklart. Du har checkat med folkregistret. Om vi följer folkregistret så är inte Anders 8, han är 10 år. Det måste ha blivit något fel. Jag vet väl hur gammal min egen son är. Har du varit med om att du kommer hem och inte vet vad det har varit? Jag ser saker som jag vet inte är sant. Han var lydig. Annars blir mamma sina. Det tror jag går fint. Mamman din är väldigt, väldigt snill. Rädda honom.